Uppgift nummer 20. År 2010 hade Sydafrika nästan 50 miljoner invånare. 7,5% av dessa bodde i Kapstaden. Hur många bodde i Kapstaden? Ni kommer ihåg väl är en trianglar. Triangel, inte trianglar. Triangel här. Så har vi delen. Och sen under har vi hela. Och sen en delen här. I decimalen då alltså. Så vi skulle ju räkna delen. Så delen är hela multiplicerat med andelen. Så har vi hela är 50 miljoner. Alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6. Multiplicerat med andelen 0,075. Alltså i decimalform. Okej, det här är andelen. Det här är hela. Okay, ni behöver miniräknare för den här. Så jag ska ta fram min miniräknare. Ni får vänta en liten stund. Så har vi 50 miljoner. Multiplicera med 0,075. Så har vi 3,75 miljoner. Antingen skriver ni tre miljoner 750 000, som vi har sett här. Jag vet inte varför den försvann. Så 3 miljoner 750 000, eller skriver ni där skriver ni 3,75 miljoner. Det spelar ingen roll egentligen.